För åttonde året i rad väntas superstjärnorna Cristiano Ronaldo och Lionel Messi slåss om priset som världens bästa manliga fotbollsspelare när Fifa delar ut sin guldboll, även kallad Ballon d'Or, i Zürich under måndagen. Portugisen Ronaldo har vunnit de två senaste guldbollarna. Dessförinnan la Messi beslag på priset fyra år i rad mellan år 2009 och 2012. På årets skala är även brasilianaren Neymar nominerad klubbkamraten med Messi i Barcelona som vann spanska ligan, spanska kuppen, Champions League och VM för klubblag i fjol. I kategorin bästa kvinnliga fotbollsspelare är amerikanskan Carly Lloyd, japanskan Ayami Yama och tyskan Seila Sasic nominerade. Ingen av dem har varken vunnit eller varit nominerade tidigare. Någon som däremot har vunnit pris tidigare på galan är Bayern Münchens tränare Pep Guardiola, som är nominerad till årets bästa manliga tränare tillsammans med Barcelonas Luis Enrique och Chiles förbundskapten George Sampaoli. Utmärkelsen som årets kvinnliga tränare går antingen till USAs förbundskapten Jill Ellis, Englands Mark Sampson eller Japans Norio Sasaki. Priserna röstas fram av förbundskaptener, landslagskaptener och journalister världen över. Galan startar 18.30 på måndagen, svensk tid.